Slange på er där ute, svenska whiskyälskare och danska. Svensk-danska. Danska, ja, kan man säga. Spirit of Ven älskare. Ja. Spirit of Ven ska släppa en ny whisky, The Nose. Mm. Och vi har fått ett litet prov på den. Ja. Som alltid, ganska charmiga flaskor. När så, ja. Som ska, vet du vad du ska föreställa? Ja, det är en, vad heter det? Ja, sån här provflask. Ja, ekolv heter det. Nej, ja, de, ja. Ja, något sånt. Som man har i laboratorier, ja, och sånt. Ja, en labbflaska. Mm. Vad kan jag säga om den här då? 44,9% är den buteljerad på. Mm. Ganska fashionabelt pris, skulle jag vilja säga. Vad var det? 545. 6000 flarrer. Till Systembolaget. Mm. Och datumet är... oktober, den 23. 23 oktober. Mm. Väldigt bra pris för en svensk whisky, måste jag säga. Ja, jag tycker också det. Mm. Och alltså, det här är lite kul med Ven. Vi har några destillerier i Sverige nu som bara får lite ålder på sin whisky. Ja. Bland annat Ven. Ven. Det här är nog... Det här måste vara det äldsta de har släppt det. Ja. De här faten då, nu ska vi se, det var ganska många fat inblandade. Det är 21 olika fat inblandade i den här. Den yngsta beståndsdelen är 8-årig virre. Mm. Och så några som har nyss fyllt 12 år, står det. Så 12 år gammal whisky är den äldsta beståndsdelen. Och det är coolt alltså. Men enligt de europeiska reglerna så skulle det kunna stå 8 years old på den där. Det hade stått 8 years old, för det är alltid den yngsta beståndsdelen. Ja. The Nose, vill du veta vad de vill säga med The Nose? Ja, vi läste ju det där alldeles. Jag kan läsa för dig. Ja. Berätta. Mm. Vi ser på bilden förresten, så jag vet inte vad det syns, men det är en bild på en man som heter Tycho Brahe, förmodar jag. Ja. Som då verkade på Ven, ön Ven, och ni kan läsa om honom på Wikipedia eller någonting. Mm. Jo, det är nämligen så här att The Nose. Vi känner igen, det finns någon som har det smeknamnet i Skottland. Eller? Robert Pattinson. Robert Pattinson. Blender åt White & Mackay. Exakt. En fantastisk näsa säger de att han har. Och han är duktig på att blanda då, olika fatprover för att få en färdig produkt. Mm. För det är inte bara ett fat det här. Utan det är som vi säger 21 olika ekfat. Och det är ganska lite för att vara en whiskyutgåva. Tänk en... Glenlivet 12. Eller Glenn McAllen. Ja, visst. Ja, det är hur många fat som helst. Då är det jävligt massa fat. Ja, och The Nose då, det vill ju hänvisa till Master Blender. Det vill säga den som blandar ihop alla de här proverna från massa fat. Mm. För att få en färdig produkt som är balanserad, den är god, den är intressant och allting. Mm. Mm. Och den ska vara lätt såld, för de ska tjäna pengar också. Och så ska de kunna återskapa den gång på gång. På gång, men den ska gång. Vara representativ för om det är en standardutgåva. Ja, annars kan det vara en... Ja, det ska vara, hur stilen ska vara. Ja. Men det man vill ha sagt med det här är att masterblendern på... Det här är en gåva från masterblendern... Du får betala 545, men det blir en gåva. Mm. Ja, från masterblendern på The Spirit of Ven. Mm. Som vill ge oss känslan när han eller hon blandar ihop en whisky. Mm. Så den här ska ha många influenser av dofter och smaker. Mm. Framförallt dofter då. Och eftersom det är näsan vi pratar om. Så att det är en liten hyllning till en masterblender och dess fantastiska näsa. Så jag förväntar mig att vi kommer känna mycket dofter. Det kommer vara mycket speciell vid det. Det är vad jag förväntar mig när man pratar om The Nose. Ja, det kan jag instämma i faktiskt. Ja. Ja, verkligen. Den är ganska tanninig doft. Den är ekig. Den är verkligen ekig alltså. Den är både pepperekig och liksom bäskekig. Den är pepperekig. Och jag läser här att det är jungfruek inblandad här. De amerikanska faten då, för det är sju stycken amerikanska ekfat, varav en hel del är jungfruek. Virgin oak. Virgin oak. Mm. Och det innebär att den blir väldigt pepprig, den blir väldigt bitskus lite grann så här. Så jag håller med dig, den där pepprigheten. Ja. Åh, mentol. Mm. Mm. Alltså smakmässigt får jag en mentolton som är jättetrevlig. Jag tycker liksom i doften mm.
så finns det... Det måste vara en liten strimma rök i den här. Det brukar vara det, vin, ja, av någon anledning. Men, jag tycker det är det. Det skulle kunna vara det. Jag tror inte det att det är så uttalat, så det är lite svårt. Ibland så kan man få pepprigheten, virgin-eken, få en rökig ton. Men nej, jag vågar inte säga. Det jag kan säga i alla fall är att... Jag läser att det är franska vinfat. Och jag får verkligen en känsla av champagne, vita viner. Jag läser också att det är vodkafat från Spirit of Ven. Mm. Och även den tonen kan man känna lite grann i doften. Ja, det har du rätt i. Det finns en speciell ton där som får mig att tänka på det. Vens vodka kan ni titta i våran vodkavecka. Mm. Prova vi den. Absolut. Jag... Lite lavendel. Ja, lite så här parfymiga drag. Ja. Och jag tycker liksom... Så här barrskog tänker jag på. Mm, barrskog när jag doftar på den. Fast det är inte vanlig barrskog. För ofta har vi pratat om barrskog. Det här är något annat. Det här är liksom töja. Ja, ja, alltså lite mer, lite andra toner av barr. Jag tänker barrträd i alla fall, tänker jag. Mm. Jo, lite grann sånt är det. Lite bark och lite... ja. Jo, här med håller med. Det är bra. Ja, den är... Jag gillar den. Det måste jag säga. Mm. Det finns lite grönt äpple där också. Mm. Mm. Och lite omoget päron. Ja, det är det. Alltså, den här växer på mig, den här viren. Den här är intressant. Den här får en att haja till. Och jag bara älskar namnet, The Nose. Jag förstår ju vad de vill ha ute efter. Att ju mer man doftar på den, ju mer den får luftas, syret får bearbeta den, kommer ännu mer toner, starkare toner. Den här tror jag kommer skifta över tid. Skulle vi sitta en halvtimme, du och jag, nu vill de inte sitta med oss en halvtimme, men så skulle den ha förändrats över den tiden. Det är helt övertygad. Det tror jag också, helt klart. Jag tycker en till... Habil, bra, god, trevlig. Alltså, vi pratar 8-åring och det finns till och med 12-årig virre här. Alltså. Ja, det är coolt. Det är häftigt. Jag känner så här, skulle man stå på boa... Ja. Och står man och väljer mellan Tycho Star och The Nose, då ska man välja The Nose. Ja, men Tycho Star är bra också. Men ja, den är bra, absolut. Men den här är intressantare för mig. Eller? Ja, jag hade valt The Nose. Jag hade valt den här också. Ja. Jag tycker också Tycho Star är bra, men den här, det är liksom... En anekdot. Jag ser här bilden, att vi har ju Tycho Bra där, på bilden. Mm. Varför det? Jo, det berättas i pressmeddelandet här att det finns en berättelse om honom att han hamnade i en svärdsduell. Mm. Där det handlar om heder och samvete för honom. Blev skadad i den där. För att svärdshugg som hugg av en bit av näsan på Tycho Brahe. Mm. Så han, enligt vad sägen, så gick han med kopparnäsa till vardags och en guldnäsa till fest. Så The Nose är ganska bra. Ja. Tycker bra. Ja, verkligen. Ja, det är lite roligt. Mm. Ja, jag gillade den här. Jag gillar den skarpt. Det här är ett starkt köptips. Ja. För 545 kronor. I och för sig en halv liter, men det är kvalitet. Det är lite, nu börjar vi prata ålder, svensk whisky. Mm. Det är, för mig är det starkt köp... rekommendation. Vi börjar få så jävligt bra svensk whisky. Ja, det är jättekul. Det är helt galet. Helt galet. Mm. Och nu när de liksom börjar kunna konkurrera med priset också. Ja. Så det är jätteroligt. Ja, absolut. Köp tips från oss. Starkt jobbat. Ven, ännu en gång. Och en hälsning till Näsan. Näsan har gjort ett bra jobb på Ven. Mycket bra jobb. Yes. Till nästa gång. Slantju.